Det är dags för nästa bolag och det är Eurasin Vaccines och VD Hans Arvidsson som ska ta sig igenom en spännande presentation här. Så jag gör som så att jag lämnar över ordet till Hans och så återkommer jag sen när det är dags för frågor. Varsågod Hans. Tack så mycket. Och tack till er som tittar. Välkomna till Eurasin Vaccines presentation här i eftermiddag. Jag tänkte ta oss igenom en beskrivning av vad Eurasin Vaccines är, vad vi gör och vad vi tänker göra. Och där kommer vår historia in i bilden. Vi bygger på erfarenhet som vi har genererat under lång tid där vi under flera år satsade utveckling på en teknologi som förstärker vacciner och dess effekt. Den har vi fortfarande kvar, men vi baserar utvecklingen på den erfarenhet som vi har genererat ända sedan början av 2000-talet när utvecklingen av den teknologin satte igång. Där vi satsade på ett nasalt influensavaccin, genomförde kliniska studier, rekryterade både styrelse och ledning för att driva projekten och genomförde två rätt stora kliniska studier tillsammans. Och bakom oss hade vi forskare både från Karolinska institutet och med bakgrund i Nobelstiftelsen. Så den resan vi gjorde fram till 2018 har genererat oerhört mycket erfarenhet av vaccinutveckling och inte nog med det, ett nätverk i vaccinindustrin som ju kommer att vara våra kunder framöver. För 2018 tvingades vi komma fram till att den produktkandidaten vi då hade satsat på höll inte måttet. Så det Eurasin Vaccines är idag, det är egentligen ett 3 år gammalt bolag som bygger på 20 års erfarenhet. 2018 satsade vi på nytt, startade om och sedan dess har vi selekterat bland annat klamydia-vaccinkandidaten som jag kommer in på tidigare. Bakom oss har vi en mycket gedigen styrelse och det är internationellt erkända och erfarna personer som sitter i vår styrelse och det är jag oerhört tacksam för och låt oss se vad det är för några. Let me introduce you to the board of Eurasin Vaccines. With a charismatic personality and a well-recognized face within the vaccine industry, he seems to be engaged in all aspects of it. Now facilitating organizations to wise decisions. With Swiss precision, he leads the way of the board, when not to be found on a golf course. This distinguished gentleman has spent his entire career in life science, at first as a business developer within Big Pharma. Later, he imparted his experience with a multitude of startups. Parallel to this, for many years, participating in the development of the Swedish Shareholders Association. Our singing and earthy member origins from an entrepreneurial family. Today he manages portfolios of investments and engages as a non-executive director. This while managing a large industry group and participating in the local hunting community. He's also one of the early investors of Eurasin Vaccines. He was born at the very heart of the European vaccine industry, the scenic hills of Siena. But his engagement for better vaccines reaches globally. As a multi-talented person, he masters academic as well as entrepreneurial and advisory roles of this field. Preferably, he charges his batteries on a swift horseback ride round his farmhouse. Dr. Pierre Morgan. Dr. Hans Arvidsson. Professor Emanuele. Jan Sandström. Per Turesson. We are the board of Eurasin Vaccines. Ja, så att ni förstår att det är stimulerande att arbeta med det där gänget med erfarenhet ifrån stor vaccinbolagsmiljö. Väldigt detaljerad immunologi.
entreprenörskap och finans. Det är en mycket kompetent styrelse att ha och diskutera våra idéer med. Och det är i samarbete med dem och ledningen som vi skapar den produktportfölj som jag nu tänkte ta ett smakprov av. Nämligen klamydia-vaccinkandidaten som är den som vi satsar absolut mest på nu och den som har kommit längst. I det sammanhanget kanske jag också ska lägga till det som vi pressmeddelade idag. Nämligen att vi lägger till en produktkandidat till klamydia-vaccinkandidaten och som går väldigt mycket hand i hand med klamydia-vaccinet. Nämligen ett diagnostiskt test för klamydia. Och det är en mycket intressant potential som vi också kan satsa på tack vare att vi i vaccinutvecklingsarbetet tar fram process och tillverkningsmetod för ett protein som är den aktiva beståndsdelen i vaccinet. Den proteinsubstansen kan också användas för det diagnostiska testet. Så här handlar det om att se synergier i verksamheten och det är det som ligger bakom den intressanta nyhet som vi kunde släppa tidigare idag. Klamydia-vaccinkandidaten. Ja, där har vi en kandidat som är en vaccinkandidat som är uppfunnen av två stycken professorer. Och jag tänkte det kunde vara roligt för er som inte redan har sett hur den innovationen skapades av två professorer. Så här får de presentera sig själva. It all started here at Örebro University 17 years ago. And I came here because part of the national reference functions, sexually transmitted infections, had been established here. We are asking the right question. We have experience and we have good people working with us. Well, I think it's in terms of science, we have a completely different background. I am the biochemist. I am the doctor. There are only vaccines against 25, 30 human diseases available, and perhaps half of them are really good. So this is a huge potential for preventive healthcare that is not utilized. If I can contribute something in that area, it would make me very satisfied. Chlamydia should not be neglected. It's one of the most common sexually transmitted infections in the world, and definitely in our part of the world. It can cause problems like infertility and also increase the risk of attracting other sexually transmitted infections. When we started to look at the theory behind this vaccine candidate, we realized fairly soon that there are a couple of surface molecules, loops, that is of the bacteria that is exposed for the immune system that are important. And that's as far as I got. And I said that we need to express this somehow. Can you do that, Åke? Yes, and I started looking at those different loops and see which ones were seemed to be fairly easy to produce. I mean, you need to know what you're doing and you need to have the experience. I think at the drawing board, I was coming to a conclusion that we needed what pieces were needed to get as much of these putative antigenic loops as possible. And then of course they were not stuck together. They were not in one sequence. They were from different parts of the protein. You had to link them together in some way. And you had to link them in a way that they didn't cancel out each other's function. So it was a little bit of engineering to get that right. So that's how it started in those days. Ja, ni förstår att jag har
roligt på jobbet. Det är de där två professorerna som jag diskuterar klamydia-vacciner med. Och en kompetent styrelse fick ni se tidigare. Och tillsammans med ledningsgruppen i bolaget så fokuserar vi väldigt mycket just nu på kandidaten för ett vaccin mot klamydia, som är en sexuellt överförd bakteriell sjukdom. Och den ser ut att vara den allra största sjukdomen som är sexuellt överförd just nu. Och till och med WHO har pekat väldigt tydligt på att här finns ett stort behov av förebyggande vacciner. För sådana finns inte idag. Och med tanke på att det är uppskattningsvis 130 miljoner fall av den här infektionen per år, gör det att här finns en stor potential både i den industrialiserade världen men i väldigt hög grad också i utvecklingsländerna. Ett karaktäristikum för klamydia som komplicerar saken är att den största delen av de sexuellt överförda klamydiainfektionerna visar inga direkta symptom. Det vill säga infektionen pågår i skymundan och kan leda till svåra komplikationer utan att man märker det i början. Och det här är framförallt hos kvinnor ett stort problem, därför att hos kvinnor är det de svåraste komplikationerna som uppträder som en följd av klamydiainfektion. Infertilitet till exempel, till och med utomkvedshavandeskap eller för tidig födsel. Och när sådana komplikationer uppträder som en följd av en icke-diagnostiserad sjukdom, ja då ska den förebyggas. Och det är det som WHO pekar på är ett stort behov. Till slut så kan man också peka på att klamydiainfektion leder till ökad mottaglighet för andra sexuellt överförbara sjukdomar, inte minst HIV. Vilket skulle vara ett skäl för ett vaccin, bara det, kanske i vissa grupper. Eurosin Vaccines fokuserar på att brygga klyftan mellan innovation och marknad inom vaccinindustrin. Och det är väldigt ofta som där finns ett gap att överbrygga, därför att från en briljant innovation tills ett fullstort vaccinbolag är beredd att licensiera produktkandidaten behövs en hel del arbete och investering av kompetent organisation. Och det är där Eurosin Vaccines kan bidra mest med den erfarenhet som jag pekade på i början. Det vill säga, vi fångar upp lysande innovationer genom att delta i olika sammanhang, både konferenser och partnering events, där vi tittar på och talar med innovatörer både från universitet och små bolag och ser vilken nivå på den initiala forskningen som de har åstadkommit och vad man kan bygga för typ av produktkandidat på det underlaget. När vi har kommit fram till att det här är någonting att satsa på, då förhandlar vi med innovatörerna eller bolaget om villkoren för att få exklusivitet för den här kandidaten. För det behöver vi för att kunna investera fullt ut. Och då ska vi veta vilka villkoren är för en framtida licensaffär med tredje part, som jag utgår ifrån är ett vaccinbolag, läkemedelsbolag. När det är på plats, ja då kan vi investera för fullt i prekliniska studier, i klinisk fas 1 och kanske fas 2. För att i det läget komma överens med ett vaccinbolag om att ta över inför de stora fas 3-studierna som är kostsamma. Likaså full uppskalning och kommersialisering av tillverkningen av vaccinet. Och
marknadsföringen globalt. Så att vi koncentrerar på den här mittersta delen som är lite uppförstorad i den här bilden. Prekliniska studier och de tidiga kliniska faserna. Byggd på en bra innovation och för att sedan koppla ihop oss med stora bolag som kan föra det ända ut på marknaden. För att fortsätta med var vi står någonstans med klamydiavaccinkandidaten så tänkte jag beskriva här var vi står någonstans och vilka planer vi har framöver. Vi är mitt uppe i att utveckla en industriell tillverkningsprocess för det aktiva proteinet i klamydiavaccinkandidaten. Och det håller på just i detta nu. Och det är en väldigt viktig investering just när det gäller biologiska läkemedel. För när man väl har satt den tillverkningsprocessen, ja då bör den följa med i hela utvecklingsarbetet och ända ut till kommersialisering av produkten. Så att vi sätter väldigt mycket vikt vid den investeringen av processen just nu för att sen bygga dokumentationen på det proteinet som har tillverkats på detta sätt. För den processen är avsedd att förse de planerade studierna med studieprodukter, alltså aktiva proteinet och den produkt som kommer att ges till försökspersoner. Men också i den toxikologiska studie till exempel som planeras som en del av dokumentationen vi kommer att lämna in innan vi gör den kliniska studien. Tillverkningen av studieprodukterna för människa räknar vi med att göra innan halvårsskiftet nästa år. Och den kliniska studien räknar vi med att sätta igång innan nästa år är slut. Och redan nu har vi satt igång arbetet med att utforma den kliniska studien i fråga om hur den ska utformas i form av vilka grupper vi ska ha med i den och vad det är för parametrar vi ska studera. Parallellt med vårt stora fokus på klamydiavaccinkandidaten så tittar vi efter nya vaccinkandidater. Och som ni såg idag så var det kanske inte en vaccinkandidat vi berättade om, men ett väldigt bra komplement till klamydiavaccinet, nämligen ett diagnostiskt test för klamydia. Och vi träffar också vaccinbolag i partneringkonferenser där vi berättar att det här planerar vi att göra. Vi beskriver hur planen ser ut och tar emot de stora bolagens synpunkter på vad de helst skulle vilja se för att det ska bli en affär. Så där har vi hela teamet i bolaget där vi varje dag går till jobbet med glimten i ögat för att det här är roliga grejer. Vi utvecklar ett vaccin som fyller ett behov som till och med WHO har pekat på. Det är ett privilegium att jobba med vacciner. Tack ska ni ha för uppmärksamheten. Kanon. Stort tack för den presentationen, Hans. Nu gör vi som så att vi går in på lite tittarfrågor. Gärna. Då börjar vi med den första då. Ni har precis genomfört en företrädesemission. Vad anser ni använda kapitalet till samt hur länge ser ni att pengarna kommer att räcka? Det var en unitemission som bestod av både aktier och teckningsoptioner. Och det kapital som unitemissionen genererade tillsammans med det kapital som teckningsoptionerna kommer att generera vid inlösen i mars planerar vi ta oss fram till den kliniska studien i slutet på 22. Så att de förberedelser jag pratade om i presentationen, utformningen av den kliniska studien, toxstudier
och hela den resan, inklusive att lämna in ett dokumentationspaket till en läkemedelsmyndighet, ingår i det som kapitalet används för. Okay. Parallellt med det så letar vi nya kandidater, ska vi inte glömma. Nej. I det sammanhanget. Du var med i aktieportföljen i maj här innan sommaren, och då pratade du om en resurssättning för förberedelserna av den kliniska studien. Hur har det gått? Det handlar väldigt mycket just nu om att utveckla tillverkningsprocessen för det aktiva proteinet för klamydiavaccinet. Och det går för fullt och det går framåt. De här personerna som vi ser på bilden, Sandra, Carl och Steven, vi diskuterar de här sakerna mer eller mindre varje dag. Och där processutvecklingen för proteinet gör framsteg. Mm. Det behövs för att vi sen ska kunna studera i toxikologisk studie och sedermera i den kliniska studien. Men jag vill ändå nämna än en gång att till och med utformningen av den kliniska studien har vi börjat att arbeta med tillsammans med en mycket erfaren konsult. Okay. Om vi tittar på klamydiavaccinet och ett HPV-vaccin, hur skiljer de sig i marknadspotential? Vi har låtit en engelsk-brittisk marknadsanalysfirma göra en analys av potentialen för ett klamydiavaccin. Och de ser väldigt många likheter, eftersom det är förebyggande vacciner mot sexuellt överförbara sjukdomar och som vanligtvis vänder sig till yngre tonåringar där man vill skydda innan sexdebuten. En skillnad som finns emellan de här två, det är att HPV-vaccinerna, de rekommenderades enbart för flickor i början. Medan ett klamydiavaccin med största sannolikhet kommer att rekommenderas för både pojkar och flickor med en gång. Det gör att jag förväntar mig nog en snabbare marknadstillväxt för ett klamydiavaccin jämfört med vad HPV-vaccinerna har visat. De säljer redan nu för 2,5 miljarder US-dollar och väntas vara uppe i 7 miljarder US-dollar om 5 år. Vilket är hisnande siffror. Så att vi pratar om stora siffror, mycket stor potential. Du har ju pratat en hel del om det här klamydiavaccinet under presentationen, men vi fick in en fråga här om du kan utveckla hur arbetet med den kliniska studien för klamydiavaccin fortlöper, om det finns mer information du kan delge där. Den kliniska studien kommer ju att startas i slutet på nästa år. Ja. Så att förberedelserna inför den, det handlar om att med kliniskt erfarna personer utforma hur studien kommer att se ut, vilka grupper av försökspersoner och vilka studieprodukter de försökspersonerna kommer att få. Och vilka parametrar, immunologiska parametrar som vi kommer att studera i den studien. Så att redan nu börjar vi med det, för det kommer att påverka hur vi sen i sin tur utformar den toxikologiska studien, som dokumenterar säkerheten för produkten innan vi kan ge den till människa. Du var inne på att ni hade deltagit i en del partnerkonferenser där. Finns det något konkret du kan nämna om nya affärsmöjligheter eller nya dialoger som öppnats upp kring det? Ja, egentligen så handlar det om våra målsättningar med att delta i partneringkonferenser. De är två framför allt. Dels är det att förbereda marknaden och i första hand de stora vaccinbolagen, eller kanske också de medelstora vaccinbolagen, för det klamydiavaccin som vi håller på att utveckla. Och föra en dialog om vilka egenskaper de vill se
hos ett sånt vaccin och vilken dokumentation de vill se för att göra affär. Mm. Där har vi träffat flera av de stora och har börjat med intressanta diskussioner som är ömsesidiga. Men det är alldeles för tidigt. Så det här är inte att vänta sig en affär nu, utan det här är mycket konstruktiv, långsiktig aktivitet för att maximera förutsättningarna att göra en bra affär när vi har rätt dokumentation. Det är den ena delen. Den andra delen är att ragga upp nya vaccinkandidater som vi skulle kunna tänka oss att investera i. Och som vi beskrev före sommaren så har vi ett par kandidater där som vi aktivt utvärderar just nu. Och förhoppningsvis kan vi komma med flera nyheter till marknaden under resten av året eller tidigt nästa. Mm. Vad gäller dem, du kan inte säga någonting om förberedelserna där i den prekliniska studien. Finns det någon information du kan delge där, och kan du säga någonting om vilken typ av vaccin det här handlar om? De nya kandidaterna, ja, menar precis. Du? Ni gjorde en presslista i juni om ja, två kandidater. Jag kan inte säga någonting där. Nej. Förrän vi har skaffat oss någon typ av exklusivitet i någon av de förhandlingarna. För det är än så länge tidiga förhandlingar, men som jag bedömer som väldigt intressanta. Ja. Och informationen kring dessa ligger en bit fram i tiden. Förhandlingar är alltid förhandlingar. Ibland går de jättefort, ibland lite långsammare. Ja. Alla tiders. Du var inne på, vi har ju pratat mycket om det här klamydiavaccinet, men hur ser liksom konkurrensen ut där ute gällande den här typen av vaccin? Det finns egentligen bara en aktör som har genomfört klinisk studie på en klamydiavaccinkandidat. Och det är Statens Seruminstitut i Danmark. Och jag har sett att på sistone så håller de på med studier på infektion i ögonen av klamydia-bakterien i utvecklingsländerna. Mm. Jag skulle nog drista mig till att dra slutsatsen att det ser ut som att de just nu i alla fall inte genererar tunga resultat i fråga om vaccinet för sexuellt överförd klamydia. I alla fall inte som har nått oss. Okay. Så det finns inga projekt hos andra företag som du känner till? Finns, som... finns tidiga projekt. Finns, ja, okay, tidiga projekt. Men de prekliniska resultat som vi har genererat med vår klamydia-vaccin-kandidat ser väldigt lovande ut jämfört med det vi har sett. Okej. Om vi blickar ut ganska många år, där är en tittare som undrar vad du ser att Eurosin Vaccines kommer vara om 5 år. Det är en väldigt svår fråga att svara på, men jag lämnar över frågan till dig att svara på. Ja, det enda man vet om framtiden är att man inte vet någonting om den. Men om vi får spekulera visionärt så vill jag utveckla Eurosin Vaccines till ett fullfjädrat vaccinutvecklingsbolag där vi har åtminstone 3 vaccinkandidater i vår portfölj parallellt i olika stadier. Och om 5 år, ja, då ska vi ha genererat kliniska data från åtminstone den första vaccinkandidaten mot klamydia. Och då om 5 år så bör vi ha gjort en affär, menar jag. Och lever resultaten upp till förväntningarna i klamydia-vaccinprojektet, ja, då kan det bli en ganska kul affär att göra. Och när du säger affär, då menar du att någon av de större bjässarna är intresserade av vaccinet och så att säga tar, ja, över det? Ja. Ja. Då förstår jag. Med planerad start av den första kliniska studien i slutet av nästa år så kommer vi att ha resultat från den studien mot slutet av 2023, tidigt 2024. Ser de riktigt bra ut, då kan man göra affär på det. Ja. Parallellt skulle jag vilja säga att vi då börja nästa kliniska studie så att vi inte sätter oss i en dålig förhandlingssituation.
Om vi då tittar på det du har berättat för oss idag, svaren på frågorna, presentationen som sådan. Kan du sammanfatta tre viktiga nyckelpunkter som du vill att tittarna och lyssnarna ska ta med sig? Vi utvecklar en klamydiavaccinkandidat. Finns inget vaccin mot klamydia idag. WHO efterlyser ett förebyggande vaccin mot klamydiainfektion. Och det har en marknadspotential som är fantastisk. Vi bevisade idag att vi har ögonen öppna för pragmatiska idéer. Vi utnyttjar den forskning och utveckling som vi genomför för att göra bra affärer som man kanske inte förväntade sig från början. Och som inte ens handlar om ett vaccin utan om ett diagnostiskt test. Men det är ett bra komplement till vår portfölj. Den tredje, vi börjar etablera oss som en spelare att hålla ögonen på för andra små innovativa vaccinbolag där vi utgör en bra partner att ta deras innovationer vidare. Och det är där jag hoppas också att vi kan se en hel del av vårt hårda arbete på den fronten bära frukt framöver. Med nya vaccinkandidater. Ja. Stort tack för din presentation. Tack för svaren på alla frågor. Tack till er som har skickat in alla frågor. Då tar vi en kort paus och vi är tillbaka.